Det finns många myter om IBS. Här är de vanligaste. Ät mer fibrer. Eller kanske mindre fibrer. Sluta tänk på magen så ska du se att det går över. Ingen av de här är rätt. Vi vet svaret. Vill du veta hur det egentligen ligger till? Då ska du gå programmet Magbalans som hjälper över 85% av alla med IBS och är framtaget av legitimerade dietister med många års erfarenhet av att behandla IBS. Så välkommen till oss på Belly Balance. Älska din mage!